torsdag. Jag släpper Tegga och Mattias Hugo och Christian släpper sin älghund. Så nu kör vi egentligen allt idag. Eller nu. Men vi får ju se om hans älghund kommer. Behöver vi inte skjuta rådjur för den. Ett gäss. Men ja, vi smyger ner. Vi går vid någon älghundslinga. Det brukar vara gott om rådjur. Vi har Mattias nedanför oss. Så något jäkla upptag ska nog fram det. Vi får se vad det gör. Det verkar som Tegas drev går ner mot dig, Mattias. Jag har skjutit på ett rådjur. Jag tror det gick bra i alla fall. Ja, men det är gött, René. Håll reda på skottplatsen bara så ser vi hur hon beter sig nu. Ser de hon stanna där eller? Ja, men det blev lite hula blod. Det tog lång tid som satan innan Tegga hittade. Men ja, men det ligger säkert där. Och hon är ju där nu. Men ja, men det tog lång tid innan Tegga fick upp. Och nu gick den ner över grusvägen och snurrar runda där. Och så när det var på väg tillbaka så kom det till René pass. Så han har skjutit, men det var lite förvirring. Jag visste inte om det var drevdjuret eller vad. Men nu står Tegga still där nere så vi kilar väl ner. Ja, nu är vi på väg ner till René. Han fick tillåtelse att gå ner och kolla för Tegga och stanna på platsen. Och Hugo var på väg dit också. Men rådjuret ligger då. Han sade det i en bock. Men det var inte de djuren som Hugo körde så jag vet inte fasen. Han måste ju köra någon annan rådjur. Men nu har vinklat in i såten igen. Men vi får gå ner och se på Renés bravador och ta och Tegga. Han har kopplat henne där nere. Så vi återkommer om en liten stund. Grattis! Vi har fan hittat grejen. Jag släpper hunden och du träffar. Det är snyggt. Gud! Det är ju ett sprung på 2 meter rätt upp i luften så jag var inte direkt orolig. Nej, gud. En bra träff. Vad jävlar! Världens trofé. Jaja, nu är den levererad. Ja, det är kul lite, Tegga. Ja, kan ju vara två. Ja. Tegga, plats. Ja, stanna där. Ja. Det är duktig tjej. Ja, men det gick ju bra. Det är en grann träff. Har du varit och luggat det rådjort? Ja, har du. Ja, har du. Det får man göra om man var duktig. Nej, stanna där. Stanna där. Undrar vad fan han ska ha till vinter. Ja, kom tjejen, kom. Tegga! Tegga, plats!
jagat på två älghundar. Så nu är det älg och kron och gris som är lovligt. Och det är väl 0 grader och vi är på väg ut till pass. Då får vi se. Det fryser som in i helvete. Det är ingen ball att sitta på pass. Men vi får härda ut. Nu är vi strax nere så får vi höra oss redo. Knappt börja så fick ju Christians hund uppdrag. Ryck ut och in mitt i marken och blev ståndskalv i en göl. Så Christian och de får på det hållet. Och samtidigt så kommer nertrillandes en ko med dubbelkalv här bakom mig. Och jag vet inte fan, det gick skitfort och så gick de ju på detta hållet. Jag hann inte ens få igång kameran. Så innan bräsket skymde så provar jag på den sista kalven, men jag har hittat skottet i trädet, så nu kommer de och så ska vi göra eftersök på den. Men tyvärr är det nog fan boom, jävla piss. Men så är det. Jakt i jakt. Det är kommunalarbetarligan. Hallå tjejen, duktig! Det här var det kul att jaga rådjur. Ja, men synd att det gick till Vigge. Aj, helvete. Ja, vi fick ju tillbaka tangen och ja, vi gick fram en liten bit. Den hette hon Fantaman Älgajärn. Och den gick ut till Kristina, men den var nu en ensam vuxen. Så den är inte lovlig för oss. Vi måste ju sköta kalv. Så när det ser ut som att snurra in i såten igen. Men vi får väl se. Den kommer nu hitåt igen. Jag kan släppa henne. Tagga upp! Tagga upp! Här var det! Töm där! Kommer ut ur skogen. Kommer hon? Jag vet inte, den är... Nej, du är trött. Nej, du är trött. Va? Ja, vad har du dragit? Nej, jag såg typ cocktailen av den. Kan du bli där?
stanna där. Ja, men nu är vi på pass. Vi har den sista såten för idag. Vi har fått ett litet bakpass, eller vad man kan säga. Roger släpper sin och Mats släpper sin unghund och Tony släpper sin unghund. Så vi får väl se. Men nu är vi oss redo. Här är Tobbe och har skjutit en kalv. Jajamensan. Kom en ko med kalv från Rogers håll och sen kom den tjur från ditt håll. Hallå? Hallå? Ja, kom. Här är älgen. Ja. Ja, här. Ja, kolla. Ja. Ja, vad fin. Så, nu är det bra. Nu är det bra. Nu är det bra. Nu är det bra. Här har jag kopplat Otis, Roger. Jävlar. Lite dåligt självförtroende allt, men det trillar fan ner ko med enkelkalv och sen kom det en tjur från andra hållet. Jag har ingen aning vad det var för en tjur. Jag hade fokus på kalven. Jag tror vi fick med det på film. Jag fick in en bra första smäll, kändes det. Och det såg bra ut, men jag valde att lägga en till som inte gick härifrån. Kanske onödigt, men ja, är man inte varsvan med älgar. Nu är den fantamen levererad. Så jävla gott, det behövde jag. Ja. Så nu börjar slitet. Får vi väl passa denna. Och så ja, får vi bege oss till slakteboen för en gångs skull. Och nu kan vi ju börja skjuta vuxna älgar. Det är så jävla skönt. Vi uppdaterar lite senare. Har lite jobb att göra. Kinixen. Nu har vi passat älgen och så är Roger på väg upp. Vi har fått in Otis också. Han kom lufsen. Så nu kvarstår och får ner älgen och sen transporterar till slakteboen. Och vi ser detta går. Han är bara en stank. Det är orättvist. Det var inte jag som skulle ha den. Men
Jag tar ut det så jag eller? Ta han. Ja. Tack till. Han är med. Kan du ha kopplet? Ja. Stanna ut. Shit. Men vad fan. Vad ska de sladda hos mig? Ja, jag vet. Det är en jävla powerbanken. Den är fin. Ja.